Då är det dags för en ny Nocco-video igen. Jag ska visa upp gamla sommar-Nocco. Nocco-smak är gamla sommar-Noccos som inte säljs. Jag har lite problem med näsan och jag igen. Som det brukar vara som vanligt. Ja, vi börjar då med den första sommar-Noccon som inte säljs. Tropical var en sommar-Nocco. Det är en av mina gamla brukar för tiden. Och det är så. Så att ja, Tropical säljs ju inte. Istället för Tropical så är det Youth Breeze. Youth Breeze är nya Tropical. Men den gamla Tropical finns inte kvar. Det är Youth Breeze som är nya Tropical. Tropical säljs ju inte längre. Mycket dåligt. Jag hoppas att de tar tillbaka den gamla Tropical. Fast nu är det Youth Breeze men det är inte detsamma. Tropical. Och sen så Tropical har ju utgått. Och nu hittar jag också, jag hade också Carnival Exotic. Den säljs ju inte, det handlade ju om design tidigare innan det här kom. Innan den här designen kom så hade var den helt gul. Burkan och den var lite somrig så att, ja. Har vi en Nocco Carnival Exotic. En gammal Nocco smak som inte säljer. Alla de här tre sommarnockorna jag ska visa upp säljs ju inte längre. Carnival och Tropical, helt ur sortimentet. Carnival Exotic säljs inte längre. Är det synd, den gjorde ju succé. Tropical gjorde inte succé. Men det gjorde Carnival. Ja, just det jag sagt om näsan. Ja. Nu har jag hittat den senaste sommarnockon. Den här har ju försvunnit. Miami Strawberry är också en sommarnocko. Så alla de här brukar jag visa upp. Har haft en annan design. Den här var Tropical har haft en. Också en sommar edition. Det här har också haft en sommar edition. Alla de jag visat upp. Jag har tyvärr inte de gamla burkarna. Tyvärr. Miami Strawberry. Var också en sommarnocko. Alla de här vi visat upp nu är helt borta. De säljs inte längre. Jag tycker det är lite tråkigt. Kommentera vilken vill jag ha tillbaka. Jag vill ha tillbaka Tropical helst. Sen Carnival och sen Miami. Här är alla de som är borta. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som tog denna Nocco-video. Om säger jag gilla. Och kommentera upp. Renomresa.com. Det är som säger. Ha det så bra. Hej då.